Ja, det här projektet syftar till att kartlägga barncancer ner på genetisk nivå. Och genom att kartlägga DNA i cancercellerna så vill vi för det första lära oss mer om hur cancer uppstår. Men för mig som kliniker så är det ju att vi vill hitta sätt att angripa cancercellerna med nya mediciner. Men det finns fortfarande många diagnoser där vi inte har någon riktigt bra behandling. Och vi vet också att även om vi har en bra behandling som medför en biverkningar på kort och lång sikt, så genom att lära oss mera om cancercellerna så hoppas vi kunna hitta både effektivare behandlingar men också skonsammare behandlingar, så att fler barn blir friska men också med mindre biverkningar.